5, 4, 3, 2, 1. Kör! 240 meter. Grön 80, vänster 5 minus 150. Lyft 100 och varning, grön till vänster 2 plus sten ytter. Kommer den efter detta krön? Höger 2 plus halvlång. 2 plus halvlång. 80 över extra lång krön. 150. Vänster 4, 180. Vänster 3 minus halvlång 30 och höger 3 minus lång förbi vägskäl. Vänster 5, 60. Höger 5 minus 180. Höger 4, nyper 3 halvlång 80. Och höger 6 över krön 100. Höger 4 minus ner 200. Höger 4, 80. Och vänster 4 minus lång. I mål. 4 minus lång, men sen blir hyfsad denna. Och i mål. Thank you. Funny. Ja, lite för kort, men...